Okej, tre. Vad heter sången i original? Första ordet i titeln. Fyra. Andra ordet i titeln. Som har gjort originallåten. 6. Vilken siffra finns med originaltiteln? Skriv siffrorna med bokstäver. Vad heter det när man sjunger samma sång men startar efter varandra? Låtskrivaren som har gjort dessa låter i förnamn. 9. Vilket var hans efternamn? Bysan lull kokar kiteln full. Där kommer tre vandringsmän på vägen. Bysan lull kokar kiteln.
land som ligger längst söderut i en världsdel. Landets namn börjar på nyss nämnde världsträck.